Hej, nu är vi tillbaka igen. Ja, vi kör vidare här med vår lilla lite mer spartanska uppladdning inför Eurovision. Precis, men det viktigaste för er är ju att få veta vad vi tycker. Precis, vi behöver inte plocka in några konstiga kändisar längre. Nej. Sånt har vi lagt av med. Kaju Schmaju, säger jag. Precis. Ja, då börjar vi delfinal två då. Vår svenska delfinalen. Litauen. Skitlåt. East European Funk. Det är ju inte vår påse riktigt. Nej, jag tycker verkligen så illa om det. Ja. Usch, jag tror inte det går. Nej, jag tycker inte alls om det. Det är en etta. Ja. Helt plötsligt börjar det. Helt plötsligt lut pengar. Ja. Nej, men den går inte vidare. Nej. Det bestämmer jag. Men vi hoppar vidare till Armenien som du gillar. Den gillar jag jättemycket. Ja. Den tror jag kan gå vidare. Här bjuder du på aprikoser. Japp, aprikoskärnor som hon får av sin mamma. Hon är liten. Nej, men jag tycker de gjorde något bra med den. Jag gillade den redan när den kom i första versionen. Nu har de piffat upp den lite till och snabbat upp refrängerna på den. Och jag tror det kan bli jättesnyggt på scen. Jag tror det blir något så här, det blir sån där Eurovision-nummer med en brud och dansare och hit och dit. Ja. Mm. Det här är ju en riktig Eurovision-låt. Ja, jag tror att det är en av de låtarna som har lite vinstchans. Ja, faktiskt. Den definitivt topp 5 tror jag. Mm, det tror jag också. Inte minst för att det brukar gå bra för Armenien och för att hon är snygg och det är en bra låt. Kan hon bara sjunga också så tror jag att vi har det. Hon har jättelångt hår. Ja, hon har väldigt långt hår. En liten anekdot. På videon. Nej, men den går ju vidare. Det finns inte en chans att den skulle missa. Sen har vi den homosexuella herren från Israel som är riktigt snygg. Så, ja, är en homosexuell herre? Ja, jag är nästan säker på det kan jag säga. Mm. Fast det här, det här ska inte gå officiellt om. Men det skvallar som att vi ska inte outa honom nu, men i ett glory hall klockan 5 på natten. Men det skvallar som att han är bög. Men det här är ju bara en grej för er egentligen. Det är bara kul för oss att veta. Man kan tänka lite. Vi tar reda på det när vi kommer till Oslo helt enkelt. Vi går fram till honom. Att han ska. Ja, han är ju söt. Och låten är ju jättefavorittippad. Det här kom jag på en grej att när jag såg den. Att det här är för mig lite grann Frankrike från förra året. Som jag inte riktigt så här. Ja, det är fint. Jag förstår att så många gillar det. Men det vinner inte för det är för svårt. Ja, det kanske är inte så. Här lägger jag min Svenne Banan-röst. Här tar du och spelar ut ditt Svenne Banan-kort. Precis, så är det. Mm. Att är det lite för svårt, typ heter Jöback Hollow, som folk kan gnälla hur mycket de vill om, men den är inte lätt. Nej. Fast den är fin. Och det var lite grann Frankrikes fall förra året också, att den är jättefin. Hur många gånger man än lyssnar på den så älskar man den mer och mer. Men första lyssningen så är den för svår. Och det är Israel också. Mm. Ja, det är mycket mer. Så den vinner inte, men den kommer topp 10. Och den kommer till final. Ja, det gör den. Så det är ju inget problem. Det är bra kluss där i början, för nu går vi vidare till Danmark då. Ja, och det är ju min favorit. Jag tycker att den är skitbra. Jag älskar den här typen av musik. Och folk kan gnälla om att det är en rip-off på Every Breath You Take och vad det än är liksom. Men vadå? Var inte en rip-off på någonting i Eurovision? Nej, liksom. Jag tycker att den här låten är en tydlig, bra radiohit. Okej. Okay. Jag tycker att det är lite mossigt, men jag menar, Bröderna Olsen gick ju och vann för 10 år sedan liksom, med typ den här typen av musik. Det är lite så här, det är så här som jag brukar kalla P4-låtar. Det är liksom, det är en radiohit fast det inte är så modernt, men det är en sån låt som det är så här spotradiomusik som går på liksom mellan skidorna och det är oförärligt. Jag tycker det är inte jättemossigt som om Pernille Wahlgren hade vunnit svenska melodin. Nej, det tycker jag inte heller. Och jag det är en bra låt. Den kommer säkert komma jättebra. Den har kanske till och med minst chans. Ja, topp 5, men jag tror inte att den vinner. Nej. Och det är ju en Melodifestivalen reject, men det där kan vi diskutera längst som helst, för den hade ändå inte kommit till Globen. Nej, det hade den inte gjort. Vi hade aldrig gått på det här. Nej, i Sverige hade vi aldrig köpt det. Det är helt övertygad om, nu kan vi tycka att det är bra liksom, men det är nej. Mm. Men visst, Danmark är i final också. Så att det var helt rätt att juryn rejectade den egentligen. Ja, nej, det var det kanske inte, för med tanke på vilken skit som kom med egentligen. Ja. Vi behöver inte gå in på det. Nej, det är kul för Gesson. Ja, kul för Gesson. Sen hoppar vi vidare till Schweiz. Då blir det en man att hålla ögonen på. Alltså, spetsa ögonen. He's all ears. Det var elaka med egentligen. Han har jättestora öron. Ja. Och den här låten tycker jag är inte dålig, men den är inte bra. Det är en så här tvåa för mig lite grann. Det är så här mysdisco på något sätt. Ja, den är ju chanslös. Den är så här, det är så här poseringsdisco. Ja. Booty long. Och jag är sån här. Mm. Nej, men jag tror inte det går vidare. Hemskt ledsen, men det tror jag inte. Nej. Det är lite ont, det gör ont. Ja, det är jättebra. Sen kommer vi till Sverige. Sen kommer vi till Sverige.
Den kan vi prata om i timmar, för det har vi inte sagt någonting hittills. Men jag tror inte vi behöver vara oroliga för att den inte går vidare. Nej, jag tror inte heller vi ska vara jätteoroliga, för det finns väldigt mycket skräp också. Ja. Jag tror inte, vi tillhör inte de här 5-6 låtarna som jag tror är självklara i final. Nej. Men vi tillhör inte de där som ligger i botten som man absolut inte har någon chans heller. Och glöm inte bort egentligen, vi kommer inte vinna Eurovision, så är det. Nej, inte på den här låten. Med den här låten. Men att ta oss till final är inte omöjligt liksom. Nej, det tror jag inte heller. Jag tror att vi gör det. Okej, okay. Vi säger det. Att Sverige gör det då. Vi gör det. Mm. Det blir jobbigt nu när vi redan har typ valt ut 5-6 låtar. Men sen kommer ett koppel av dynga. Ja, eller först kommer Azerbaijan då. Sen kommer Azerbaijan, Drift Drop. Superfavorittippad. Ja, men det svenska bakom. De har ju köpt massor med så här odds. Ja, de har köpt upp sig. Jag förstår inte superhypen på den här låten i alla fall. Det är liksom så här, folk tycker att det låter modernt. Jag tycker att det skulle låta modernt 2007 liksom. Mm. Det är en Timbaland-låt och Ryssland har redan vunnit med en sån för 2 år sedan. Jag tycker inte heller att den är speciellt. Den är okej. Okay. Det finns partier som är jättebra tycker jag. Sen finns partier som är mindre, mycket bättre. Ja, det är innan drip-drop-grejen är rätt fin. Den går ju till final. Ja, det gör den ju säkert. Men Ukraina är ju dålig. Ja, gud, Ukraina är så dålig så att min klocka stannar just. Ja. Så dålig. Den vill vi inte ens säga. Nej, jag orkar inte ens prata om den. Det var ju det där när de typ hade en låt som de bytte ut och bla bla bla. Och slut slängde de in den här skiten. Mm. Det känns som att de inte är bra, men det är det enda liksom. Det är skitdåligt. Chanslös. Hej då. Tack för att du kom. Tack för att du kom. Och sen, sen kom Holland. Sen blir det... Tjallali, tjallala, tjallali, tjallala. Den tycker vi... Den här gav vi ju en 3 på vår omröstning. Av 5. Den här tror jag är en sån låt. Just för att den är så oförarglig och bara, jag blir bara så här glad. Och så här, folk får gärna sätta på den när jag liksom... Det är Eurovision-varianten av Come and Get Me Now. Ja. Alltså en låt som vi såklart förstår bara är skit och som inte har någon chans. Absolut. Men som vi sätter på när vi dricker bubbel och laddar för att gå ut liksom. Ja, precis. För att den är så dum. Men vi ska älska. Ska vi älska det Holland som det här, det här tror jag inte går hem. Nej, det tror inte jag heller. Och hon tittar riktigt noga, för det är faktiskt världens äldsta 18-åring som sjunger den här låten. Hon ser ut att vara 46 ungefär. Men hon är bara 18. Hon är bara 18. Vi hoppar vidare till Romania, Playing With Fire. Och det gör hon verkligen i den här låten. Här är någon som får sin lilla knappnäsa nästan uppredd. Jättemärklig. En underbar scen när de bränner av eld i det här konstiga, fula dubbelpianot som de sitter och spelar med. Och typ nästan bränner upp den här kvinnan som i sin tur är insvept i en sorts tajt lackdress. Ja. Och sjunger opera med hår i munnen. Det är så konstigt alltihopa. Dessutom ser hon ut som en sån kvinna som bresar på videoomslag i tveksamma videobutiker. Fast nu påklädd. De har inte så mycket konstigt. Jag pendlar lite, men de tycker att den är ganska okej. Och tycker att den är bara tråkig. Dålig engelska. Han bara, gal, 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 gal. Dåligt. Dåligt. Var det sista? Nej, nu kommer sista. Och det är Slovenien. Okay. Och den heter någonting jättekonstigt som inte ens kan uttala. Men det är den här folkrocklåten. Ja, det är typ så här, en folkmusiklåt som slåss med en rocklåt lite så här. Det ska liksom föreställa. Förmodligen, jag förstår inte ett ord. Så jag bara tror att det handlar på något sätt om att hon står för folkmusiken, han står för rockmusiken och de liksom världarna möts. Det är en skitsolåt. Det var någon som sa att det är hela svensktoppen på ett bräde liksom. Ja, men det är lite, det är 2 låtar de har mixat ihop. Ja, men det kom inte 3. Ja. Det är jättekonstigt. Chanslös. Jag tycker också det är skit. Jöken, fröken för Slovenien. Han var då fast nu blir det lite konstigt då, för det här kommer ju, det är lite olika delar. Men vilka tror vi går vidare då, vi har pratat om idag? Armenien klart. Israel klart. Danmark klart. Sverige förhoppningsvis. Ja, Sverige, ja, säger vi. Azerbaijan. Ja, det är det va. Och så kanske Rumänien. Ja, fast nej, det kommer fler andra, så att vi säger nog inte Rumänien. Okej, det säger vi. Ja, Rumänien frågetecken. Rumänien frågetecken, ja. Fråga på det. Det var det. Nu är det bara ett program kvar, spännande va? Woho! Tack för ikväll.